Hej och välkomna till IoT-labbet. Idag pratar vi om IEMAC, ett av våra projekt inom projektet IoT-labb för SMF som då står för små och medelstora företag. Idag pratar vi som sagt om IEMAC och vad vi har gjort där. En liten sammanfattning. Det hela började med att man ville titta över lösningar för hur man kunde koppla upp smarta eller tysta poddrum. Och genom att mäta temperatur, luftfuktighet, luftkvalitet, flyktiga organiska föreningar, ljud, nivån i både i den här podden och också utanför ifall ett brandlarm går och så vidare. Så vi har tittat på lite olika sensorer. Vi kan se en rad mätningar här som vi identifierade som var intressanta. Och också vilka sensorer som vi föreslog. Eller började titta på i alla fall. En sensor stack ut lite grann och det är den här BME688 från Bosch som också har AI-stöd. Det vill säga att man kan träna den för att känna igen olika gaser. Och sättet den gör det på är inte att den vet att det här att ozon är ozon, utan den tittar mer på karaktäristiken på den här gasen. Så då har den då värmer den upp en bädd, då är det en hivare som värmer upp en bädd till en viss temperatur och håller den temperaturen i ett x antal sekunder. Och så gör den en mätning av resistansen och då beroende på vad den här sensorn har exponerats för gas så kommer resistansen skilja sig och då har den olika profiler så den höjer till olika temperaturer i en cykel och så gör den de mätningarna. Så då kan man för syra till exempel veta vad resistansen av den här bädden är när bädden har värmts upp till 30 grader, 40 grader, 140 grader och så vidare. Så vad vi har gjort är att vi har IEMAC har köpt in den här sensorn och vi har testat den. Och då har vi testat den på, eftersom vi pratar, initialt i alla fall började prata om tysta poddrum. Så var det intressant att med en sån sensor veta kanske när den här podden städades sist. Och då när man städar så använder man oftast städkemikalier. Och de här avger ju en viss gas. Eller lite olika gaser. Och då var vår förhoppning att fånga upp de här. Så vi har testat den sensorn med Ajax och lite GIF. Och tanken här är att vi ska demonstrera lite hur den funkar. Så, yes. Och nu så är vi uppkopplade till den här enheten via Bluetooth. Det är en ESP32 och så är det 8 stycken BME688 givare. Så istället för en så samlar man data från 8 olika källor. Och så får man på så sätt lite mer data att träna på. Om vi kör en live classification. Så kan vi nu, vi kan ju se att U1, U2, U3 och U4 nu visar blått, vilket är en indikation på att sensorn har exponerats för vanlig luft. Om vi väljer Ajax så ser vi nu att ettan, den är inte exponerad för Ajax. Men vi ser att U2, U3, U4 fortfarande visar att det är luft. Medan U1 felaktigt i det här fallet visar att det är Ajax. Och det här kan bero på att den är defekt. Eller att den på något sätt känner av. För jag har ju faktiskt locket. Jag har inte locket på här. Så den kan ju faktiskt vara så att den känner av. Men nu så har vi valt Ajax-label och nu ska vi testa detektera, se om den kan detektera det här.